Det som är den mest tydliga förändringen som man kan se, det är mängden restavfall. Eftersom i princip hälften av det vi hade kastat där var sånt som inte skulle vara där. Och vi har minskat nu, åtminstone volymmässigt, ja, ungefär 90% av den onödiga restavfallsmängden. Och sedan tog vi upp en liten förbättringsåtgärd då, att vi kunde hantera vårt kärl med wellpapp bättre så att vi alla fick plats med det vi hade. Och vi kunde även där se att det har blivit en effekt på den lilla biten, så att jag har inte noterat någon gång efter det att vi har haft ett överfullt wellpappkärl. Men jag tror att det som har varit nyckelfaktorn till att vi har uppnått det resultat som vi har gjort, det är att vi har nått alla boende. Ingen har så att säga kommit undan, utan det har egentligen varit ett närvarotvång. Trots då en del ifrågasättanden och kritik i början, så har alla hittat ett sätt att kunna göra det hela som passar var och en. Vi gör lite olika. Och när vi hade genomgången här omkring midsommartid, så var det inte någon som upplevde att det var besvärligt att sortera. Och det tycker jag nog faktiskt måste säga att det överraskade mig att det ändå har flytit på, varit så pass enkelt att göra det här i lägenheten. När man ser hur enkelt det egentligen är att göra det är att få fram informationen och få ett sådant positivt resultat, kan vi konstatera att vi har åstadkommit det som var en av målsättningarna. När Borlänge Energi pratar om prishöjningar, gör ni det här bättre så får ni sänkta kostnader, egentligen miljökostnader. Det jag inte trodde på från början, men kan nu konstatera att det är precis det som har hänt. Så vi har idag lägre kostnad för vår sophantering än vad vi har haft på ganska många år. Så det här är, som jag upplever, en riktig win-win-situation.